Nyhetsmorgon fortsätter ungefär 20 minuter till. Sen efter 10 tar man lov över och idag handlar det om posttraumatiskt stresssyndrom. Ni får bland annat träffa en av överlevarna från terrorattacken på Drottninggatan, Elisabeth, som har haft oerhört tufft med just det här. Ja, och läkaren Anders Hansen berättar hur man blir av med PTSD. Och sen så är det snart 20 år sedan diskoteksbanden i Göteborg. Det ska man också uppmärksamma. Mm. Vet ni vad? Idag så gratulerar vi vår ers majestät, konungen, som fyller 72 år. Vi har därför skickat ut Matilda Schröder utanför slottet. Hallå Matilda, vad händer där du är idag? Ja, vi står här på Yttre Borggården i Gamla stan i Stockholm här. Och här står man och väntar på att konungen ska komma ut från porten här bakom. Det har redan börjat samlas några tappra som ska stå och vänta här med blommor och annat som man ska kunna ge till kungen som kommer ut. Han fyller 72 år idag och ungefär 11:15, då drar programmet igång här på Yttre Borggården. Och klockan 12, då skjuts det salut från Skeppsholmen med hela 21 skott. Här på Yttre Borggården kommer bland annat vara musik från musikkåren. Och så kommer vi då se konungen komma ut här. Och om man tittar upp lite på fönstret ovanför så är det alltså ett fönster där som kommer öppnas. Och där kommer de ur kungafamiljen som är närvarande att stå ut och vinka. Vi får se vilka av de 7 barnbarnen som kommer vara på plats. Men förra året var det väldigt populärt när prinsessan Estelle sprang runt här och dansade och vinkade till de som kommit hit. Om man vänder sig hitåt, här har de nämligen spärrat av. För här bakom, då får de barn som har kommit hit med blommor ställa sig. Och där får man alltså ta några steg framåt, en och en, och gratulera kungen här bakom mig. Så att det är en förväntansfullt ändå. Några har alltså redan börjat samlas trots att det är ungefär 2 timmar kvar. Något man kan säga också är att förra veckan så firade också kungen något. Han är nämligen den kung som nu har suttit längst på tronen någonsin. Så att det är en full vecka med olika typer av saker att gratta och då fira. Men idag fyller han alltså 72 år och det har alltså något tagit sig hit. Vi kommer ju sända allt det här och mycket mer på TV4 Play. Då kommer jag vara här och prata med dem som har tagit sig hit. Och vi kommer också sända då musikkårens uppträdande. Och bland annat så är det också så att högvakten är här. Både ridande och de som är till fots. Och de kommer också fira när de kommer in här på Yttre Borggården. Så att, ja, vi har en hel del att bevaka idag. Så att missa inte det. Åh, det låter fantastiskt. Tusen tack för den rapporten, Matilda. Det gäller att man gillar att fira när man är regent. Det gör det, precis.